Kära bröder och systrar i Herren. Allt det goda vi får kommer från ovan, från himlaljusens fader, säger aposteln Jakob i sitt brev. Vi får alla något gott från Gud, olika, men från samma himmelska källa. Det är ljuset från Gud. Vem är denne apostel som var Sankt Johannes evangelistens bror och som var utvald att se Jesu förklaring på berget Tabor? Sankt Markus, som vi läser idag, säger att Jesus där förvandlades inför dem och att hans kläder blev bländande vita. Det har alltså Jakob sett och upplevt tillsammans med sin bror Johannes och Petrus. Och någon av dem, eller alla tre, har fört det vidare till Sankt Markus, som inte var med på berget Tabor. I sitt brev talar Jakob om prövningarna i de troendes liv, men också om det eviga livets segerkrans som Gud lovat de som består provet och prövningarna. Sankt Jakob var ett troget vittne för tron på Jesus Kristus. Han var den första av apostlarna som dödades för tron. I sin dödsstund har han sett det ljus han en gång såg på Tabor vid Jesu förklaring. Och det är det eviga ljus Gud vill ge oss alla som är hans barn och Jesu lärjungar. Vi behöver bara hålla fast vid tron och leva efter visheten och insikten i Jesu undervisning. Med tacksamma hjärtan kallar vi honom därför mästare och ende sanne lärare i livet. Moseboken förklarar att visheten och insikten är en Guds gåva till var och en som följer buden och håller lagen. Följer vi inte buden och lyder lagen, så är följden den motsatta. Det är inte ljuset med de goda gärningarna som blir vår lott, utan mörkret. Kanske det eviga mörkret. Det som Markus varnar för. Ty inifrån ur människornas hjärtan kommer de onda tankarna. Och han nämner många i namn. Avundsjuka, förtal, högmod, förblindelse. Kära bröder och systrar, i Kristi ena heliga apostoliska och katolska kyrka, ja, vi håller buden. Med glädje och tacksamhet håller vi dem. Tredje Guds bud lyder: tänk på vilodagen så att du helgar den. Det är precis det vi gör nu och här idag. Hur lyder kyrkans bud? De lyder så: fira söndagen som Herrens dag. Delta varje söndag i den heliga mässan. Bruka altarets och försoningens sakrament. Avstå från något fredagen. Ta personligt ansvar för din församling. Det är kyrkans bud. Gud lovar oss vishet och insikt om vi håller buden och lever efter dem. Allt annat är frivilliga, religiösa handlingar. Buden är inte valfria, men det kräver vår fria vilja för att vi ska acceptera dem som bud. De formar vårt kristna samvete. Mänsklig vishet och insikt vill gärna bekräfta denna sanning. Det är en annan kunskap än den vi får genom skolan.
Kyrkan har som ett tecken gjort ett stort helgon, lilla Therese av Lisieux, till doktor i den gudomliga kärlekens vetenskap. Det är en formulering vår tid kan förstå. Det finns alltid goda gåvor från Gud som vi kan härleda till ljuset från Kristus den uppståndne och levande faderns son. Senast Eurovisionen visade den avgörande tävlingen mellan de mest framstående unga musikerna i Europa. Tackade vinnaren, som alla de andra, med ett litet tal till familj och lärare. Men det märktes att han förberett sig väl som ung kristen. Han hade något annat på hjärtat som han ville få fram. Hans avslutande ord i tacktalet var: allt gott vi får som människor kommer från Gud. Det är en underbar formulering av en så ung människa. Det betyder att den lycka han upplevt genom musiken inte kom från instrumentet han behärskade, utan från himlaljusens fader. Det han ville säga, och som blev varmt applåderat, var just det vi hörde ur Jakobs brev: allt det goda vi får kommer från himlaljusens fader. Det kan vara ett kort ögonblick av lycka, men ett ögonblick som förändrar hela livet. När jag gick i skolan hade vi en gång en morgonsamling med en känd vetenskapsman som fått Nobelpriset i fysik. Han sa till oss unga: att vara forskare kan vara tråkigt och nästan ta livet av en. Så svårt är det. Men att upptäcka en sanning kan handla om sekunder. Och det är sekunder av oerhörd lycka som inte kommer tillbaka, men som förändrar livet. Sådana vittnesbörd är många och fyller mänsklighetens hela historia. Jag säger det själv som bevis att det stämmer och är sant. Det är nu 65 år sedan jag hörde det på en morgonsamling, och jag minns det som om det var igår. En sekund av sanning är ett liv av lycka. Kära bröder och systrar, i Herren Jesus, låt oss aldrig tröttna på att söka ljuset från himlaljusets fader. Söker vi visheten och insikten om oss själva och om skapelsen omkring oss, då väntar oss ljuset. Inte det vanliga dagsljuset, utan det som förebådar det eviga livet hos Gud i himlen. Idag har vi lyssnat till psalmen 15 och kanske känt hjärtat utvidgas i kärlek till Gud. Vem får bo på ditt heliga berg? Den som lever oförvitligt och gör det rätta och är sann i tal och tanke. Det är vår längtan. Det är vårt yttersta mål i livet. Amen.